Därefter gick Mose och Aron till farao och sa: Så säger Herren, Israels Gud, släpp mitt folk så att de kan fira högtid i öknen till min ära. Farao svarade: Vem är Herren? Skulle jag släppa Israel därför att han befaller det? Jag känner inte Herren och Israel tänker jag inte släppa. De svarade: Hebreernas Gud har visat sig för oss. Låt oss få gå 3 dagsmarscher ut i öknen och offra åt Herren vår Gud. Annars kommer han över oss med pest eller svärd. Men kungen av Egypten sa till dem, Mose och Aron, varför vill ni hålla folket borta från arbetet? Tillbaka till era dagsverken. Och han fortsatte, de är redan fler än landets egen befolkning. Och ni vill att de ska slippa arbeta. Samma dag gav farao order till fogdarna och förmännen att inte längre dela ut halm till israeliterna när de skulle slå tegel. De får själva skaffa halm, sa han. Men ni ska kräva samma mängd tegel av dem som förut, utan någon minskning. De är lata. Det är därför som de väsnas om att gå och offra till sin gud. Man måste hålla dem i hårt arbete, så att de är sysselsatta och inte får tid till några dumheter. Fogdarna och förmännen gick ut till folket och sa: Farao har bestämt att ni inte längre ska få någon halm. Halmen får ni skaffa bäst ni kan, men någon minskning av ert beting blir det inte. Då spred sig folket över hela Egypten för att samla strå att ha som halm. Men fogdarna skyndade på dem och krävde att de skulle klara samma dagsverken som när de fick sin halm. Och de israelitiska förmännen, som faraos fogdar hade satt över dem, blev pryglade. Varför har ni inte tillverkat lika mycket tegel som förut, varken igår eller idag, sa man. Då gick förmännen och klagade inför farao. Varför gör du så mot dina tjänare? Ingen halm ger man oss, men vi får ändå order att göra tegel. Nu får vi ta emot hugg och slag och skulden är din. Men han svarade, lata, det är vad ni är. Därför säger ni att ni vill gå och offra till Herren. Gå nu och arbeta. Någon halm får ni inte, men ni måste leverera lika mycket tegel. Israeliternas förmän insåg att de var illa ute, eftersom man krävde att den dagliga mängden tegel inte skulle minska. När de kom ut från farao mötte de Mose och Aron, som stod och väntade på dem. Då sa de till dem, må Herren se vad ni gör och straffa er. Det är ert fel att farao och hans hovmän inte tål oss längre. Ni har satt vapen i händerna på dem så att de kan döda oss. Mose vände sig på nytt till Herren och sa, Herre, varför handlar du så illa mot detta folk? Varför skickade du mig? Ända sedan jag gick till farao för att tala i ditt namn har han misshandlat dem. Du har inte gjort någonting för att rädda ditt folk. Herren svarade Mose, nu ska du få se vad jag ska göra med farao. Han ska tvingas att släppa dem. Tvingas att driva dem ut ur sitt land. Gud talade till Mose och sa, jag är Herren. Jag visade mig för Abraham, Isak och Jakob som Gud den väldige. Men jag gav mig inte till känna för dem under mitt namn Herren. Jag upprättade också ett förbund med dem och lovade att ge dem Kanan, det land där de bodde som främlingar. Nu har jag hört israeliternas jämmer över att egyptierna har gjort dem till slavar och jag har tänkt på mitt förbund. Säg därför till israeliterna, jag är Herren och jag ska föra er bort från tvångsarbetet hos egyptierna och rädda er ur slaveriet hos dem. Jag ska lyfta min arm till väldiga straffdomar för att befria er. Jag ska göra er till mitt folk och jag ska vara er Gud. Och ni ska inse att jag är Herren, er Gud, som för er bort från tvångsarbetet hos egyptierna. Jag ska leda er till det land som jag svor att ge åt Abraham, Isak och Jakob. Jag ska ge det åter till arv och egendom. Jag är Herren. Allt detta framförde Mose till israeliterna, men tyngda av sitt hårda arbete orkade de inte lyssna. Herren talade till Mose, gå till farao, kungen av Egypten, och säg att han ska låta israeliterna lämna landet. Men Mose vädjade till Herren, när inte israeliterna lyssnar till mig, varför skulle då farao lyssna? Och jag har ju svårt för att tala. Så talade Herren till Mose och Aron, och han sände dem till israeliterna och till farao, kungen av Egypten, med uppdrag att föra israeliterna ut ur Egypten. Dessa var överhuvuden var och en för sin släkt. Sönerna till Ruben, Israels förstfödde, Henok och Pallu, Hesron och Karmi. Detta var de rubenitiska familjerna. Sönerna till Simon, Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Sochar och Saul, kananeiskans son. Detta var de simonitiska familjerna. Sönerna till Levi hette i åldersordning Gershon, Kehat och Merari. Levi blev 137 år gammal. Sönerna till Gershon, familj för familj, Livni och Kimi. Sönerna till Kehat, Amram, Gishar, Hebron och Uziel. Kehat blev 133 år gammal.
sönerna till Merari, Mashli och Mushi. Detta var de levitiska familjerna i åldersordning. Amram gifte sig med Jokevad, sin faster, och hon födde honom Aaron och Mose. Amram blev 137 år gammal. Sönerna till Jishar, Korach, Nefeg och Sikri. Sönerna till Ussiel, Mishael, Elsafan och Sitri. Aaron gifte sig med Elisheva, dotter till Aminadav och syster till Nashon. Och hon födde honom Nadav och Avihu, Elasar och Itamar. Sönerna till Korach, Assir, Elkana och Avlasaf. Detta var de korachitiska familjerna. Elasar, Aarons son, gifte sig med en av Putiels döttrar och hon födde honom Pineshas. Dessa var överhuvuden för de levitiska släkterna, familj för familj. Det var denne Aaron och denne Mose som Herren befallde att föra israeliterna ut ur Egypten, ordnade i häravdelningar. Det var de som talade med farao, kungen av Egypten, om att israeliterna skulle föras ut ur landet, just dessa båda, Mose och Aaron. När Herren talade till Mose i Egypten sa han: "Jag är Herren, allt vad jag säger dig ska du säga till farao, kungen av Egypten." Men Mose vädjade till Herren: "Jag har ju svårt för att tala, varför skulle farao lyssna till mig?" Herren svarade: "Nu gör jag dig till en gud för farao, och din bror Aaron ska bli din profet. Du ska säga honom allt vad jag befaller dig, och din bror Aaron ska säga det till farao, och då ska farao låta israeliterna lämna hans land. Jag ska göra farao hård och omedgörlig, så att han inte lyssnar på er, hur många tecken och under jag än gör i Egypten. Jag ska bära hand på Egypten och föra mina härar, mitt folk, israeliterna, ut ur Egypten under väldiga straffdomar. När jag lyfter min hand mot Egypten och för Israel ut därifrån, då ska egypterna inse att jag är Herren." Mose och Aaron gjorde så. De gjorde som Herren hade befallt. Mose var 80 år gammal och Aaron 83 år när de talade med farao. Herren sa till Mose och Aaron: "Om farao begär något tecken av er ska du säga till Aaron att ta sin stav och kasta den framför farao. Då ska den förvandlas till en väldig orm." Mose och Aaron gick till farao och gjorde som Herren hade befallt. Aaron kastade sin stav framför farao och hans hovmän och den förvandlades till en orm. Då kallade farao i sin tur på visa män och trollkarlar och med sin svartkonst gjorde dessa egyptiska siarpräster samma sak. Var och en kastade sin stav och stavarna blev till ormar. Men deras stavar uppslukades av Aarons stav. Ändå var farao obeveklig och vägrade att lyssna till Mose och Aaron, alldeles som Herren hade sagt. Herren sa till Mose: "Farao är omedgörlig. Han vägrar att släppa folket. Gå till honom tidigt på morgonen när han går ner till floden. Ta med dig staven som förvandlades till en orm och ställ dig och vänta på honom vid flodstranden. Säg till honom: Herren, hebreernas Gud, sände mig för att befalla dig att släppa hans folk, så att de kan frambära offer åt honom i öknen. Men hittills har du inte velat lyssna. Nu säger Herren: Detta ska visa dig att jag är Herren. Med staven i min hand ska jag slå på Nilens vatten, och det ska förvandlas till blod. Fiskarna i Nilen ska dö, och floden ska stinka så att egyptierna inte kan dricka dess vatten." Herren sa till Mose: "Säg till Aaron att ta sin stav och sträcka ut den över Egyptens vatten, dess floder, kanaler och dammar, alla dess vattensamlingar, så att de förvandlas till blod. Det kommer att vara blod överallt i Egypten, till och med i träkärl och stenkrukor." Mose och Aaron gjorde som Herren hade befallt. Han lyfte sin stav och slog på Nilens vatten i närvaro av farao och hans hovmän, och allt vatten i floden förvandlades till blod. Fiskarna dog och floden stank så att egyptierna inte kunde dricka vattnet därifrån. Det var blod överallt i Egypten. Men de egyptiska siarprästerna åstadkom samma sak genom sin svartkonst. Och farao var obeveklig. Han lyssnade inte till Mose och Aaron, alldeles som Herren hade sagt. Han lämnade dem och återvände hem. Inte heller nu lät han sig påverkas. Alla egyptier grävde efter dricksvatten runt omkring Nilen, eftersom flodvattnet inte gick att dricka. När 7 dagar hade gått sedan Herren slagit på floden sa han till Mose: "Gå till farao och säg: Så säger Herren: Släpp mitt folk så att de kan frambära offer åt mig. Om du vägrar att släppa folket ska jag låta hela ditt land hemsökas av grodor. Floden ska vimla av grodor. De ska komma upp på land och in i ditt hus och i ditt sovrum och i din säng
och i husen hos dina hovmän och ditt folk och i dina bakugnar och baktråg. Grodorna ska kräla på dig själv och på ditt folk och på alla dina hovmän. Och Herren sa till Mose: säg till Aron att sträcka ut sin hand och sin stav över floder och kanaler och dammar, så att hela Egypten fylls av grodor. Aron sträckte ut sin hand över vattnen i Egypten, och det kom upp grodor som översvämmade landet. Men siarprästerna åstadkom samma sak genom sin svartkonst och lät det komma grodor över hela Egypten. Farao kallade till sig Mose och Aron och sa: be till Herren att han befriar mig och mitt folk från grodorna. Då ska jag släppa folket så att de kan offra till Herren. Mose svarade: det står i din makt att bestämma en tid då jag ska be för dig och dina hovmän och ditt folk, så att grodorna drivs bort från dig och dina hus och bara blir kvar i Nilen. Imorgon, sa Farao. Mose svarade: det ska bli som du vill, för att du ska inse att ingen är som Herren, vår Gud. Grodorna ska försvinna från dig och dina hus, dina hovmän och ditt folk och bara bli kvar i Nilen. Mose och Aron lämnade Farao, och Mose anropade Herren om hjälp mot grodplågan som han hade låtit drabba Farao. Herren gjorde som Mose bad om. Grodorna dog och försvann från hus och gårdar och fält. Man samlade dem i stora högar och de fyllde landet med sin stank. Men när Farao såg att hemsökelsen var över förhärdade han sig. Han lyssnade inte till Mose och Aron, alldeles som Herren hade sagt. Herren sa till Mose: säg till Aron att sträcka ut sin stav och slå på marken, så ska stoftet förvandlas till myggor i hela Egypten. De gjorde så. Aron sträckte ut handen och slog med staven på marken, och stoftet blev till myggor som angrep människor och boskap. Allt stoft på marken i hela Egypten blev till myggor. När siarprästerna på samma sätt försökte frambringa myggor med sin svartkonst lyckades de inte. Men myggorna var överallt, på människor och boskap. Detta är Guds finger, sa siarprästerna till Farao. Men Farao var obeveklig. Han lyssnade inte till Mose och Aron, alldeles som Herren hade sagt. Herren sa till Mose: gå imorgon bitti till Farao när han är på väg ner till floden och säg: så säger Herren, släpp mitt folk så att de kan frambära offer åt mig. Om du inte släpper mitt folk ska jag släppa lös flugsvärmar över dig och dina hovmän och ditt folk och dina hus, så att husen i Egypten fylls av flugsvärmar och marken de står på blir täckt av den. Men jag ska göra undantag för Goshen, det område där mitt folk bor. Dit ska inte flugorna komma. Då ska du inse att jag, Herren, är här i landet. Jag ska göra skillnad på mitt folk och ditt folk. Imorgon ska detta tecken ske. Och Herren gjorde så. Väldiga flugsvärmar trängde in i Faraos hus och i hans hovmäns hus. Och hela Egypten hemsöktes av flugorna. Då kallade Farao till sig Mose och Aron och sa: gå och offra till er Gud här i landet. Det är omöjligt, svarade Mose. Vårt offer till Herren, vår Gud, skulle väcka Egypternas avsky. Om vi mitt för ögonen på dem förrättar ett offer som de finner avskyvärt, kommer de säkert att stena oss. 3 dagsmarscher ut i öknen vill vi gå för att offra åt Herren, vår Gud, så som han befaller oss. Jag ska låta er gå, sa Farao, så att ni kan offra i öknen åt Herren, er Gud. Men gå inte för långt bort. Be för mig. Mose svarade: så snart jag har kommit ut härifrån ska jag be till Herren. Och imorgon ska flugsvärmarna försvinna från dig och dina hovmän och ditt folk. Men lura oss inte en gång till, utan låt folket gå och offra åt Herren. Så lämnade Mose Farao och bad till Herren. Och Herren gjorde som Mose sa. Han drev bort flugsvärmarna från Farao och hans hovmän och hans folk. Inte en enda fluga blev kvar. Men Farao förhärdade sig också den gången och släppte inte folket.